Yeah! Äntligen! Vi hade äntligen fått svar. Skulle få komma upp på möte till Rolling Records. Äntligen! Vi bodde i replokalen. Repade som galningar. Det här var vår stora chans. Några uteliggare som tagit sig in i lokalen hade tuggat på sladden till mixen. Men Benjamin lyckas fixa det där med lite tejp. Det lät helt okej. Ni vet, tungt. Vi sprang hela vägen till Rolling Records. I hissen kom Benjamin på att han skulle ha jackan bak och fram och byxorna på huvudet. Det såg inte klokt ut, men han envisades. Det kan bli en grej av det här, sa han. Alexander Byrne tog emot på sitt jättestora kontor. På vägarna hängde massor av guldplattor. Alexander satt vid sitt bord och log. Okej, grabbar. Show me what you got, sa Alexander Byrne coolt. Sure, babe, svarade jag och försökte plugga in mixersladden i en vägkontakt. Benjamin försökte också säga något, men han varken syntes eller hördes under alla kläderna. Nu eller aldrig, tänkte jag. Wow, vilken häftig scenshow, tyckte Alexander Byrne. Och la några behagligt svalkande våtservetter över mig och Benjamin. Fast lite short. Alexander ville fundera ett tag, men skulle ringa så småningom. Jag är precis lika tänd som ni pojkar, sa han innan ambulansmännen kom. Fast det där med trousers on your head, jag vet inte.